I en kyrka i södra Småland finns vårt skådespel målat på väggen strax till vänster om ingången till vapenhuset. Tavlan härrör från slutet av 1300-talet och motivet är format under intryck av en pest som just då rasade i detta och kringliggande landskap. Konstnären är okänd. Jag har således kallat stycket för trämålning och följer i stort sett tavlans berättelse som börjar vid vapenhusets små fönster där solen spelar över ett ännu grönt landskap och slutar 4 meter längre in i det mörka hörn där de sista händelserna utspelas i en regntung, gråaktig gryning. Ingen får gå vidare. Eftersom du knappast kan känna igen oss, förlåter jag dig. Jag kan inte hjälpa det, men det är förbjudet att gå över gränsen. Och varför kommer inte din far eller bror eller din man eller din husbonde och talar om för oss att det är förbjudet? Min bror är sjuk. Min far har inte kommit hem från kriget. Min man är död sedan 3 dagar. Jag ska gå in och byta ett förnuftigt ord med din bror. Han kommer att känna igen både mig och min herre. Nej, gör inte det. Jag förstår din oro. Jag och min herre ser dammiga och smutsiga och trasiga ut och vi sitter inte till häst. Men för den skulle vi inga ogärningsmän. Vi har pesten. Oj, det var inte så bra. Det var äckligt, det var minst sagt obehagligt. Oj. Ingen slipper undan. Det finns ingen hjälp eller undanflykt. Känner du lukten av brandrök? Den har legat över skogen ända sedan i morse. Jo, när du säger det så känner jag att det är något som sticker i näsan. De brände en häxa borta vid vägskälet i morse. Det anses att det är hon som bär skulden till pesten. Hon erkände förresten att hon hade haft kötslig beblandelse med den svarte. Ja, men kära någon då är allt gott och väl. De där förbannade häxorna ska man hålla efter. Antingen de trollar fram pest eller har något annat djävulskap för sig. Min herre vill att vi ska fortsätta. Vad heter din herre? Han heter Antonius Block. Och han är din herre såväl som min. I 10 år satt vi nere i det heliga landet och lät ormar hugga oss, flygfän sticka oss, vilddjur bita oss, hedningar slakta oss, vinet förgifta oss, kvinnor nedlusa oss, löss uppäta oss och febrar förmultna oss. Allt till Guds ära. Nu slänger du kvistar på mig, herre. Men sannoliken jag har rätt. Vårt korståg var så dumt att bara en riktig idealist kan ha funnit på det. Se bara på vår stackars herre. Han kan inte tala. De smutsiga hednahundarna tog fast honom en vacker söndagsmorgon just när han förrättade sin andakt. Och så skar de tungan ur halsen på honom. Tack vare mig. Pesten. Är den hemskare, grymmare, mer förolämpande än det som vi varit med om? Jag tror inte. Jag gör en konst på pesten. Farväl min flicka. Riddaren och jag saknar medel och lönare för dina upplysningar. Men du får arma kontot tills vi ses i himlen. Om du kommer dit, vill säga. De borde lida, vända om, gå ner genom de friska länderna. De har inte sett de smittades ögon, deras händer, blodet som fradgar kring deras näsor och munnar. De har inte sett bölden under den sjukes hals. Varje morgon är den större än på aftonen och det rinner vatten och var ur den. På somliga blir den lika stor som ett barnhuvud och de sjukas kroppar dras samman och krymper kring svulsten så att lemmarna blir som rep av galenskap. De försöker slita bölden ur sin bädd. De biter sönder sina händer. De river upp ådrorna med sina naglar. Deras skrik spränger molnen. Så dansar de över golven, i sängarna på ängarna. Så faller de, så flämtar de. Så dör de i dikena
i fähusen, på gårdarna, vid älven, i spisarna. Människorna flyr de smittade byarna. De drar vidare uppåt landet, och hela tiden följer dem en skugga, en strängare herre. Nya landskap drabbas. Det är som de yttersta dagarna, och man tycker sig i solnedgången kunna se apokalypsens vilda ryttare. Stackars lilla Jens. Att skogen är mörk. Att solen knappt gått ner. Det sitter en stor krabba mellan revbenen och kramar mitt hjärta. Om jag skulle försöka sjunga en liten sång. I havet simmar fiskarna, där gångar så ståtliga skepp. Här dör stora förståndiga människor som flugor. Är du rädd, Jöns? Nej. Är du rädd, Lill-Jöns? Nej. Är du inte alls rädd, min stackars lille Jens? Jo, jag är så rädd att den här som helst kunde hända en olycka, om inte magen vore lika tom som evigheten. Vem är du, min vackra flicka? Är du inte mörkrädd? Kan vi göra sällskap? Min herre och jag ämnar just rasta. Vi har nämligen promenerat ända från det heliga landet, så vi är lite trötta, förstår du. Ja, då rastar jag också. För all del, följ du med mig in i buskarna där borta. Varför skulle jag göra det? Ja, man skulle ju kunna plocka lite blåbär till exempel. Det var så länge sedan. Om ni visste vem jag var, skulle ni inte föreslå någon blåbärsplockning. Och inget annat heller förresten. Yes, vem är du då, om man får fråga? Jag är häxan, som de brände borta vid vägskälet i morse. Ja, nu borde du verkligen inte stå här eftersom du är död. Visst är jag död. Då är du ett spöke. Och jag tror inte på spöken, alltså finns du inte. Alltså kan du inte stå här och genera mig, min herre. Såvida vi inte döda, vi är med och förvandlar till spöken. Om det är så vet jag inte hur det är. Och då gör jag blanka fan i alltihop. Och säger inte ett ord mer före den yttersta dom. Du och din herre var kanske med om avrättningen? Nej, tyvärr. Vi var just utomlands. Fram på morgonen somnade jag en stund. Men jag vaknade nästan genast av att folk väsnades utanför fängelset. Jag var rädd och grät. Men det hjälpte inte, eftersom allt redan var bestämt. Jag klättrade upp till fönstergluggen och såg ner på gården. De hade kört fram kärran som de skulle föra bort mig. Prästen hade också kommit. Jag kunde inte se om bödeln var där. Solen höll på att gå upp. Fanns inte ett moln på himlen. Den var alldeles tom. Jag stod där och såg på människorna. Jag började urskilja deras ansikten. Och deras röster for in genom mina öron. Och det var som elaka fågelläten. Så såg jag på mina händer som höll fast i utsprånget på muren. Naglarna var svarta av blod och sönderbrutna. Men knogarna vitnade och jag hade all min styrka kvar. Så hördes röster i gången. Dörren öppnades och jag föll ner från muren. Och låg med pannan mot de grova plankorna som stank av rutten halm. Då böjde de sig ner och tog mig av midjan. Och de drog mig i axlarna. Och de satte en järnklo om min hals. Och jag frös. Jag frös, jag inte kunde tala. Inte kunde skrika. Inte kunde gå. Men de drog i mitt halsband. Så jag måste följa med.
Och de drog mig ner för stentrapporna och genom en lång gång. Och varje gång jag föll omkull höll jag på att kvävas. Då drog de i halskedjan. Men de rörde inte vid min kropp som de andra vakterna. De skrattade inte och skämtade med mig som de som hade klippt av mig håret. Nej, de var tysta och ängsliga. De drog i halsjärnet och de var rädda. De visste ju att han följde mig och höll mig i kjolen. Så gick dörren upp och solen slog mig i ansiktet. Och det var som ett skrik i solen. Och morgonblåsten rev upp sand och kastade den i våra ansikten. Jag satt i kärran bak fram. Tjudrad så jag måste hålla huvudet tryckt mot bröstet. Och när vagnen skakade över vägen gjorde det ont, eftersom järnet skar in i halsen. Men jag skrek inte. Smärtan kom mig till hjälp. Vägens stenar kom mig till hjälp. Hjulens knarrande hjälpte mig. Det fanns ingenting framför och ingenting bakom mig. Jag blundade och solen brann i röda vågor genom mina ögon och jag hörde trampet av hundratals fötter. Vägdammet stod som en rök. Jag kände hur människorna omkring mig andades. Deras pulsar slog. Deras ögon vidgades. Men vi var alla tysta. När vi hunnit fram till platsen vid vägskälet löste de mitt tjuder och jag böjde huvudet bakåt. Ovanför tallarna, ovanför allsammans stod strimmor av tunna moln, liksom händer. Så kände jag brandröken. Den vällde ner från den väldiga rishögen där borta och alla började hosta. Elden slog upp. Det var en väldig flamma. Det hettade våra ansikten och då vände jag mig. Och bakom mig stod han. Och hans mun drog sig uppåt. Och hans ögon blev runda och klara. Han kom mig alldeles nära. Jag kände hans andedräkt mot min kind och han la sin hand på min höft. Då vände jag mig mot rishögen och allt folket som skymtade där bakom. Jag höjde händerna över huvudet, jag spärrade ut fingrarna, jag sträckte mig på tå, jag sträckte mig så långt jag kunde och så skrattade jag och skrattade. Men det lät som när ett litet barn skrattar. Så jag började skrika och plötsligt dök det upp ord i mitt skrik. Det var som fiskar i ett forsande vatten. Nu är hjulet igång, nu rasar sanden, nu skriker nattfågeln. Nu kurar det sig samman, nu faller trädet, nu skälver huggormen. Nu har hjulet stannat. Nu lyfter sig de heliga hävderna. Nu är de borta. Nu står hjulet stilla. Nu är tystnad. Nu är språnget nära. Nu har sanden sinat. Nu vrålar berget, nu gapar älven, nu är de här. Då slog de mig på munnen med en käpp så jag föll omkull. Så band de mig på stegen och reste den mot elden. Och elden flög upp och fattade tag i mina kläder. Och innan jag föll mot bålet med ansiktet neråt brann jag som en fackla. Då
sjöng de en psalm. Men jag var inte längre rädd. Han höll sin ludna kropp framför min och vi föll i ett djupt vatten. Han slöt sig omkring mig och jag frös inte längre. Förlåt att jag stör. Är det någon av herrskapet som har sett till min hustru? Nej, sannoliken. Vi har inte mött så mycket som en katt. Det var tråkigt det. Så har hon kommit bort. Rymt. Med en gycklare. Jag har hon så dålig smak så tycker jag ni ska låta henne löpa och inte göra näran och kuta runt i skogen och leta. Jag får kommit rätt, min herre. Men min tanke var närmast att jag skulle slå ihjäl henne. Jaså, ja, det var ju en helt annan sak. Jag ska slå ihjäl taskspelare med för den delen. Ja, sådana finns det alldeles för många. Så också om man inte har gjort något särskilt borde man slå ihjäl honom bara för att han är taskspelare. Ni förstår, min fru har alltid varit så intresserad av teaterkonsten. Och det blev hennes olycka. Hennes olycka, men inte min. För den som är född som en olycka kan inte drabbas av någon olycka. Av vad slag den vara må, det säger sig själv. Är du gift förresten? Jag? Ja. 100 gånger och mer. Jag kan inte längre hålla räkning på mina fruar. Men det blir gärna så när man är på resande fot. En hustru är värre än 100. Det kan jag försäkra dig. Eller också har jag blivit värre drabbad än någon annan stackars usling i denna usla värld. Någonting som jag inte håller alldeles för otroligt. Ja, det är ett helvete med kvinnor och det är ett helvete utan kvinnor. Så hur man resonerar så är det ändå alltid mest logiskt att slå ihjäl dem medan det är som roligast. Kärrigsat och svinmat, barnskrik och pissblöjor, vassa naglar och spydigheter, hugg och slag och fans moster det svärmor. Och sen man ska gå och lägga sig och sova efter en lång dag, då blir det en ny melodi. Tårar, gnäll, jämringar i himlens höjd. Varför kysser de inte godnatt? Varför sjunger de inte en sång? Varför älskar de inte som när vi träffades först? Varför tittar du inte på min nya särk? Du bara vänder ryggen till och snarkar. Ack ja. Ack ja. Så kom den där gycklaren och stank av parfymer och var så full av smilfinkeri som du är full av inälvor. Och spelade på sitt förbannade stränga spel. Och suckade och grät med blå ögon och skära kinder och svängde sig ut och in i huset med rumpan i vädret som en katt i mars. Medan svärmor stod på vakt och jag fick en hornkrona så stor att jag inte kunde gå rakt i kyrkan igång. Ja, och så pep de iväg, va? Jag ska knipa dem med tången. Jag ska bulta dem på bröstkorgen med lilla hammaren du. Jag ska knacka dem så lätt i skallen med stora släggan. I alla helgons namn i det övre himlen. Sitter du och grinar? Jag tittar på smeden, va? Han skjuter och jämrar sig som en pisträng kanin. Nej, nu förstår jag platt inte. Du har ju sluppit fri från en riktig rackarpugga. Du förstår mig ändå inte. Aha, din fåfänga är sårad. Det kan man väl stå ut med. Ja, då är du ingen riktig karl, sannoliken inte. Han kanske älskar henne. Ett spöke har talat. Han kanske älskar henne. Hör din flottyrsstekta trollpacka, vad vet du om kärlek? Vad vet du om kärlek? Allt som är värt att veta och en hel del därtill. Kärlek är ett annat ord för lusta plus lusta plus lusta. Plus en förbannad massa bedrägeri, falskhet, lögn och allmänt lurendrejeri. Kärlek är den svartaste av alla pester. Och om man dog av den vore väl någon glädje med eländet. Men kärlek går över, den går nästan alltid över.
Det är bara några stackars fårskallar då och då som dör av kärlek. Kärleken är smittsam som snuva. Den stjäl blod, dina krafter, din självständighet, din moral om du har någon. Kärleken är en ansträngande grimas som slutar i en gäspning. Om allt är ofullkomligt i denna världen så är kärleken mest fullkomlig i sin fullkomliga ofullkomlighet. Fan vad jag blir torr i halsen av detta snacket. Men har lite brännvin. Du är lycklig du, som är så oljad i käften och till och med tror på din egen rappakalja. Men passa dig. Skogen är mörk och natten nära. Passa dig för vad du säger. Detta är mitt evangelium. Min lilla mage är mitt jordklot, mitt huvud min evighet och händerna 2 härliga solar. Benen är tidens osaliga pendlar och mina smutsiga fötter 2 präktiga utgångspunkter för min filosofi. Min värld är en jönsvärd, en värld vilken som helst, trovärdig för ingen utom för mig själv. Löjlig för alla, även för mig själv. Meningslös inför himlen och likgiltig i helvetet. Alltsammans är precis lika mycket värt som en gäspning. Bara med den skillnaden att en gäspning är mera njutningsfull. Oj, nu kom det över mig igen. Vad väsnas du för? Och jag kommer att tänka på min hustru, förstår du. Hon är så vacker. Hon är så vacker som man kan inte beskriva henne utan ackompanjemang och stränga spel. Ja, det var ju precis vad taskspelaren gjorde, va? Hennes leende är som brännvin. Hennes ögon som blåbär. Hennes bakdel är som ett saftigt päron. Ja, hela Fruntimmer är som ett jordgubbsland. Ja, jag kan se henne framför mig med överarmar som härliga gurkor. Nej, stopp. Du är en mycket dålig poet trots att du är berusad. Och dina grönsaksodlingar tråkar ut. Kan jag få följa en bit till vägs? Nej, bara du inte börjar grina igen, för då löper jag ifrån dig. Vad är häxan med? Ett sånt sällskap förresten. Där gick månen upp. Ser vi vägen bättre? Jag tycker inte om månen. Träden står så stilla i natt. Det kommer sig av den anledningen att det inte blåser. Jag menar att de står mycket stilla. Vad var det? Fladdermössen som hela tiden flyger över vägen och framför våra ansikten. Alldeles tyst. Om man åtminstone hört en räv. Eller en uggla. Eller ett hundskall. Eller en människoröst. Utom sin egen. Månljuset bränner ju ögonen så man kan knappt se. Ja, det är farligt med stående månsken, vet inte det? Kan någon av er säga mig den rätta vägen till gränsen? Det här är ju bara en fästig och jag är något vilse. Om du följer oss kommer du till pesten. Om du går åt motsatt håll kommer du till pesten. Så vill inte pesten drabba dig långt dessförinnan. Ja, men det är ju just pesten jag är rädd för. Jag tog min lilla gosse ur vaggan och nu har jag gått hela dagen utan att möta en människa. Är det någon som har lite bröd? Där har du en bit av min sista limpa. Kan du tugga den så är du duktigare än jag. Men jag har ju förstås bara 2 tänder. Nej, håll nu i er.
För stunden har kommit. Vem är det som skymtar bakom stammarna om inte min högt ärade med vidhängande taskspelare? Varsågoda, sitta neder, mitt herrskap. För nu ska här bli rättegång. God afton, min hustru. Jag ser att ni tar en liten kvällslunk med er knämops, eller vad det nu är som fjantar fram på er vänstra sida. Är du den där smutsiga smeden som förolämpar min älskade dam, min allra som skönaste Kunigundan? Lisa heter hon. Lisa Tok eller Snok eller Slampa. Lisa Trolös. Habba-Lisa Rump-Lisa. Eller något bra på snusk som du själv kan hitta på, din lilla förgyllda slavedask. Hiskligt snaggade bastard av 7 skabbiga byrackor. Om jag vore dina lusiga paltor så skulle jag drabbas av en sån gränslös skam över min andedräkt, mina rörelser, min röst. Jag kort sagt över hela min person, att jag omedelbart befriade naturen från min generande uppsyn. Bravo! Nej, nu lägger jag dig på käften så du inte kan göra dina konster ens bland kannibaler och andra hedningar. Bravo! Och nu sparkar jag dig i magen så tarmarna får ut genom öronen. Inte så bra. Se på mig, mina herrar, se på mig, stackars förtvivlade, beklagansvärda kvinna. Hör sedan på dessa män. Se på aktören. Lyssna noga till hans röst. Min röst? Ja visst, ja. Min röst, mitt organ. Ja, tänk att du har en röst. Du har till och med ett par liktoner. För den skull kan man väl inte påstå att du är en människa. Han är ju en taskspelare. Jag föreslår att vi gemensamt avslutar det här resonemanget. Dricker ur smedens brännvin och slår ihjäl aktören. Förstå mig, mina herrar, förstå mig. När han kom och viskade sina tirader i mina öron så visste jag inte att det var repliker ur hans repertoar. När han famnade mig första gången anade jag inte att den scenen var inövad framför teaterns stränge direktör eller någon dammig spegel. Då hans skägg kittlade mig så rart visste jag inte att det var ett lösskägg. Och hans leende, en samling konstgjorda tänder som blir trasigare ju längre in i mun de sitter. Sina parfymer har han stulit, sina visor har han knyckt och sina gester, de har han sett någon annan göra före honom. Men mina herrar, kan man verkligen säga att aktören är en levande människa som vi andra? Men gör lite tål i fanskapet, får vi se om han blöder. Mina damer och mina herrar, om ni tror att jag skulle hålla något som helst försvarstal över min så kallade verklighet, så misstar ni er. Jag är en skådespelare utan teater, en halmdocka utan dockskåp, en diktare utan dikter, en älskare utan kärlek. Till och med lopporna försmår mig. Nåväl, min herre, jag kastar mitt lilla träsvärd. Jag tänker inte försvara mig. Du måste ju slåss med mig. Annars kan jag inte slå ihjäl dig. Du måste åtminstone reta upp mig så jag blir lika arg som nyss. Så här, jag tar min dolk och sätter den mot mitt hjärta. Du har bara att stöta till. Och min overklighet kommer snabbt att förbytas i en solid och oemotsäglig verklighet. Likets absoluta påtaglighet. Gör någonting. Stå inte där och mena. Han är ju en skam både för dig och sig själv. Gör slut på eländet. Han ber ju om det. Ja, om inte du vågar så ska jag. Hjälp! Hjälp! Jag dör!
Jag dör. Och henne ska man vara gift med. Kom nu, så går vi. Det här är ju ingenting att resonera om. Ja, låt oss bryta upp. Jag känner mig olustig. Man kanske har ätit något galet. Man har inte ätit något alls. Jag tittar på riddaren. Han står där och ser på gycklan och så skrattar han plötsligt. Jag kan inte se något komiskt i en död gycklare. Inte en levande heller förresten. Har det gått? Jo, det har gått. Då kan jag resa på mig. Var är min dolk? Åh, ja, visst. Jag skäms nästan över att det här är en teaterdolk. Och jag skäms faktiskt över att jag inte är riktigt död. Men samtidigt smickrade det mig att de trodde på min död. Jag står här och skäms och är smickrad, trots att min publik har försvunnit bakom träden för länge sedan. Och nu känner jag mig äcklad av att stå här skamsen och smickrad. Å andra sidan känner jag en viss tillfredsställelse av att vara äcklad av att stå här skamsen och smickrad. Lika fullt är det ju högmodigt att känna tillfredsställelse av att vara äcklad av att stå här skamsen och smickrad. Men börjar jag fundera mitt högmod så får jag huvudvärk. Och jag finner plötsligt enfaldigt att stå här mitt i mörka skogen alldeles ensam med huvudvärk. För att jag råkar lida av högmod inför tillfredsställelsen av att vara äcklad av att stå här skamsen och smickrad. Jag kommer för att hämta dig till en sträng och svart herre. Han säger att han behöver ditt stränga spel. Du ska spela till dans ikväll nere vid gränsstenen. Jag har inte tid. Den stränga herren trodde att du skulle svara på det sättet. Han säger att du ljuger. Jag har min föreställning. Den är inställd. Mitt kontrakt. Ditt kontrakt är uppsagt. Mina barn. Min familj. De klarar sig mycket bättre utan dig. Finns det inga undanflykter? Nej. Inga smyghål? Inga undantag? Nej. Det finns inga smyghål. Måtte vara en sträng herre. Det är en sträng herre. Kom då så söker vi upp honom. Innan han blir förbannad. Vad suckar du för? Jag suckar bara, är det förbjudet? Vandrarna är mycket trötta. De har kommit till en skogsglänta och där sjunker de ner i mossan. Ligger tysta och lyssnar på sina andedrag, sina pulsar, på vinden i träkronorna. Maria har satt sig lite avsides med barnet, ser på månskenet som inte längre är stilla och dött, utan hemlighetsfullt och skiftande. En morgon kom den heliga jungfrun till brunnen för att hämta vatten. Ödlorna kilade över stenarna, och en var det i ljuset, en i skuggan. Hon lutade sig mot karets kant och såg ner i den mörka vattenspegeln. Hon hade blivit mager i kinderna, och ögonen hade blivit mycket större. Det var tungt att bära barnet just den morgonen i den vita solhettan. Och därför grät hon lite, så att tårarna droppade ner i brunnens vatten. När hon hade gråtit färdigt, och det var mycket snart, kände hon sig lite bättre
nästan glad, och tog upp vatten i sitt krus. Solen gnistrade i de kalla rännilarna, och det stänkte över den röda kjorteln och hennes bara fötter. Hon tvättade bort tårarna, salt som brände i kinderna, och drack av det friska vattnet. Hon drack ur händerna som hon kupat till en skål. Då rörde sig barnet i hennes sköte. Hon skrattade högt i ensamheten. Hon rätade på ryggen med händerna tryckta mot sidorna och lyfte vattengruset på bruna, seniga armar. Så gick hon de få stegen och för backen till timmermannens hus. Hon vandrade genom morgonens glimmande solhetta, men hennes steg var nästan dansande. Från vägarna hördes vallhundarnas skall och herdarnas rop, då de drev sina jordar mot bergen, mot olivlundarnas svalkande skugga. Detta var min sång om jungfru Maria. Ni är framme vid utgångspunkten, vid gränsstenen. Ni har gått i en cirkel och nu sitter ni väntande och frysande i morgonväkten. Blåsten har tagit till och molnen skockar sig vid horisonten som grånar i gryningsljuset. Vem är kvinnan som står där borta? Jag är riddare Antonius Blocks hustru. Jag gav mig iväg från herrgården för pestens skull. Jag var en av de sista. Vad gör ni här? Ser ni eldarna där borta? Hör ni musiken? Det är det andra landets soldater som har spärrat gränsen med ett högt staket som går över hela landet från kust till kust. Överallt är det soldater. Ingen från det pestsmittade landet kan komma in. Ni har bara att vänta. På vad ska vi vänta? På ingenting. På pesten. Stackars Antonius Block. Stackars käre, känner du igen mig? Nu ser jag att det är du. Någonstans i dina ögon, någonstans i ditt ansikte, men gömd och skrämd finns den där pojken som gav sig iväg för så många år sedan. Var det ett bra och roligt korståg? Fick ni slå ihjäl många hedningar? Fick ni rida riktigt fort och slå sönder många svärd och lansar? Fick ni be många böner vid den heliga graven och våldta många kvinnor? Fryser du? Vill du låna min sjal? Inte. Ja, simma fiskarna där gångar så ståtliga skepp. Tyst! Hör ni inte? Vad ska vi höra? Nu gal topparna i det andra landet där gryningen möter slätten. Nu slocknar eldarna. Nu stillnar vinden. Nu börjar regnet falla så tyst och mild. Nu står vi här tätt sammantryckta, väntande på någon som kommer emot oss där bortifrån. Det är en mäktig man, en riddare, en herreman. Han har en ung flicka i sitt följe och en gycklare med sitt stränga spel på ryggen. De kommer hitåt. De kommer hit till oss genom gryningsregnets tystnad.
står här tillsammans och väntar dig. Mitt namn är Jöns. En Jönsperson som pratar en del under ett ändlöst promenerande. Där sitter en mager och eländig riddare och kurar med en hel del feberheta och förvirrade tankar under mössan. Jag är riddarens hustru. Där står en liten häxa som efter vad jag hört skulle ha förlustat sig med den svarte. Hon fick brinna på sin tro. Och vid det här laget så känner hon sig säkert ganska besviken. Jag är smed till professionen och ganska skicklig, om jag får säga det själv. Det här är min hustru Lisa. Nig för Herren, Lisa. Hon är lite svår att tas med ibland. Och vi har haft lite kalabalik så att säga. Men inte värre än de flesta andra människor. Det var taskspelarens fel alltihop. Fråga honom själv, han står ju där. Just, Lisa. Där borta står en kvinna som kallar sig Maria. Hon har sprungit både nätter och dagar för att komma undan. Kanske inte så mycket för egen skull som för barnets. Nu står hon helt stilla och väntar. Jag kan tala om för er vad riddaren ropar fast han är berövad sin tunga och bara underliga läten tränger fram ur hans hals. Varje morgon och afton sträcker han armarna mot helgonen, mot Gud. Ofta ropar han i det heligas öron att de ska höra honom. Gång på gång skakas han av en fullständig visshet. Genom dimmor av andlig slöhet drabbar honom Guds närhet, likt slag av en väldig klocka. Plötsligt är hans tomhet fylld av musik, nästan utan toner, men liksom buren av tallösa röster. Då ropar han genom alla sina mörker, och hans rop är som en viskning. Till din ära, o Gud, till din ära lever jag. Till din ära, så ropar han i mörkret. Då händer det genom alla hans nerver fasansfulla. Vissheten slocknar som om någon blåste ut den. Den stora klockan tystnar. Mörkret pulserar en svartare. Det tränger mot hans hals och bolmar genom hans mun. Då startar förbannelserna fram ur hans mage, hans hår, hans ögon, likt sammanhukad rovdjur, likt blanka små ormar, likt elaka fåglar med hesa skrin. Då fläckas hans mörker av blod, då bulnar sår. Med all respekt för den stränge Herren ber jag dig sluta upp med dina läten. Där ute i mörkret där du påstår att du vistas, där vi alla förmodligen vistas som små dumma himlakroppar, i det mörkret finner du ingen som lyssnar till din klagan eller rörs av dina lidanden. Så tvätta dina tårar och spegla dig i din likgiltighet. Av mig kunde du ha fått en ört att laxera ut dina evighetsbesvär. Nu tycks det vara för sent. Men känn i alla fall i de sista minuterna den oerhörda triumfen att rulla med ögonen och röra på tårna. Tyst. Jag ska vara tyst. Men under protest. Nyss blev jag lite försagd, medger jag. Men ska jag kola så inte sker av fri vilja och utan opposition. Med all respekt således för den stränga Herren. Tyst. Nu stämmer gycklaren sitt spel. Den stränga Herren bjuder oss till dans. Han vill att vi ska hålla varandra i händerna. Och så skola vi tråda dansen i en långan rad. Och först går den stränga Herren
Men musikanten slinker på sladden. Bort från gryningen skola vi träda. Bort mot de mörka landen medan regnet sköljer över våra ansikten. Ordna er till dans, mina barn, mina vänner. Den stränga herren blir lätt otålig och musiken har just